han är 16 kilo. Viktor! Kör tills släpper det. Kör. Fortsätt, fortsätt, fortsätt. Ta ett djupt antag, kör. Hoppa högt. Ta tag i kubén som är jävligt bra. Ja, nu är du nära. Det är nära, det är djupt nära. Ta tag i benen som en krokodil. Du är grymt nära. Nu. Ja, och då sa han att han skulle, jag sa så här, någon gång i framtiden kanske. Rätt.